Jag personligen kommer från Gävleborg och igår var jag själv uppe och besökte Ljusdal. Och jag har fått fortlöpande information från Länsstyrelsen 2 gånger per dag. Jag har också kunnat följa kommunernas rapporteringar och begäran. Så att jag kände att alla de frågor som har ställts här inne, de hade jag svar på redan. Ett litet onödigt möte måste jag säga. Nej, det är ju fel naturligtvis. Det är viktigt att riksdagens ledamöter i ansvarigt utskott faktiskt har adekvat information och kan ställa de frågor som vi har och som vi får av människor som har valt politikerna. Det är klart att mycket information går att hämta, men det är också ett sätt för riksdagen att ställa regeringen till svars och mana på ytterligare åtgärder. För regeringen har fullmakten att agera i det här läget och det är viktigt att de faktiskt gör det. Håller jag inte alls med om. Det är viktigt att vi är representanter för svenska folket. Det är viktigt att vi får information. Och det är också viktigt dels att tacka alla människor som gör fantastiska insatser runt om i landet. Men också att rätta till. Vi har en diskussion om system som inte fungerar. Med tanke på att det värsta, tyvärr, i värsta fall ligger framför oss med tanke på brandrisken. Då måste vi kunna ha en diskussion om att förbättra användandet av statliga resurserna. Och särskilt då när det gäller helikoptrar. Det är inte alls med om kritiken alltså. Inte alls.